Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. I den här videon ska jag visa er att min kompis Simon har varit med i Smålandsposten. Yes, för inte så länge sedan. Yes. Ska jag visa en bild på han här. Här är Simon med i Smålandsposten. Underbart. Yes, jag ska läsa lite vad det står. Så YouTuber Simon Karlberg ger sina bästa tips. Man måste vara lite nervös när man spelar in läskiga spel och skärper man till sig. Absolut. Och det är med om. Jag tycker de här tipsen han är väldigt bra. Det är bra om man ska bli en YouTuber. Jag håller med om det. Yes. Ja, det är bra Simon. Yes. Ja. Wow. Ja, han har sagt en hel del. Det är bra. Yes. Men just det, men en annan sak man kan göra som är bra är att det under oktober månad spelar in läskiga saker inför Halloween. En så kallad spooky month. Då spelar jag in läskiga spel. Det kan vara lite läskigt men samtidigt roligt. Man måste vara lite nervös när man spelar in tre läskiga spel. För då skärper man till sig och vågar satsa. Ett annat tips är att spela. Jag kommer hålla på så länge jag tycker att det är kul. Men nu till hösten ska jag plugga matte och är nice. Får vi se vad jag ska göra. Det är bra. Ja, det är bra Simon. Härligt. Var med i tidningen. Hoppas jag också kan få en sån här chans att berätta om min YouTube-kanal. Vi får se. Yes, men det är mycket bra. Mycket bra. Ja. Men då får jag tacka för att jag kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och tumme upp som vi sällan ser video. Ha det bra. Hej då.